Open Art är en konstutställning som är i hela Örebro City med konstverk utspritt lite överallt på olika platser som man inte är van att se. Det är egentligen en utställning som inte har ett eget rum, utan det är en ambulerande utställning, brukar jag säga, därför att vi måste varje gång hitta nya rum, som exempelvis här på gatan. Det är en biennal i Örebro som med gatukonst. En massa härlig konst ute på gatan som alla kan se. Framförallt är det nära att nå till alla ställen och se på alla roliga saker. Vi tar bort pedestalen, vi tar bort tröskeln till finrummet för konst och vi ställer det på gatan. Men vi ställer dit det med hög kvalitet, med stor respekt. Vi ställer dit det så att vanliga människor ska säga, vad är det här? Jag tycker det är jättekul, det är fint. Det är lite annorlunda, vi får fler turister i stan så. Det är första gången vi är här. Vi tyckte det var jättebra och var bra koncept. Man kan gå runt och så ser man stan samtidigt och så vidare. Jättebra. Det man på så här lätt kan ta till sig konst på olika sätt. För en del konstverk är så stora och kan vara uppe på dem. Cyklarna där nere i Svartån där. Rostiga damerna på cyklar. Ja. Det var det bästa hittills. Ja, verkligen. Överlägset. Det är liksom lite läskigt och det säger någonting på samma gång. Det är som en liten filmscen nästan som man kan titta på från massa olika håll. Och man kan läsa in väldigt mycket olika betydelser i det om flyktingpolitik men även filmassociationer kan man få. Det finns på konsthallen så finns det jättestora möbler så man känner sig som Tummelisa. Det är jättekul här. Och popcorn. De är bäst. Hittills. Det blir ju så att man kan inte undvika att titta på konst. Alla får ju se konst som går i Örebro. Även om man inte är en van konsttittare eller konstbesökare eller någon som tar del av konst i vanliga sammanhang så kan man inte låta bli. Man måste titta på det. Husen, gatorna, bilarna. Det är så stort och det är så mycket färger med all reklam, med alla produkter som finns. Om konsten ska komma till sin rätt, ska märkas, så måste det vara ganska stora saker, men framförallt många saker. Så att var man än går så ska man då möta konst. Jag tror att det pengar man lägger, det får man tillbaks, tror jag, i mycket. Kulturen är underskattad idag i Sverige. Det är jättebra. Jag tror det är viktigt. Jag tror det är jättebra. Att det är folk får tänka lite utanför boxen. Alltså det läggs så mycket pengar på oväsentligheter. Och det här tycker jag är en väsentlighet som behöver få finnas. Definitivt. Jag tror att det ger mycket mer tillbaka än vad de lägger ut där. Både om man tittar på det rent ekonomiskt men även på vad folk får ut av det. Och det är väldigt mycket turister här om man tittar på det, den aspekten också. Det kan betyda väldigt mycket för en stad, för en plats, men också för människorna som finns där och som möter konsten. Att den här energin och den här lusten att busa på ett seriöst sätt, kan komma tillbaka. För det ger en livskvalitet, det gör en glädje och då kan du sprida den till människor som du möter. Och om du sprider både glädje och lite galenskap, då mår man bättre. Ja, men det lockar ju också för det är roligt och det är fantasifullt och det är så mycket oväntat. Men det här är ju speciellt på sommaren, det måste jag säga. Jag kommer inte ihåg om någon som hade sagt att stan blir lite busigare och det blir den ju. Ja, det är läckert att allt mycket är liksom i öppna ytor, i gatumiljöer eller inne i gallerierna till exempel, att det liksom smälter in i det vanliga på något sätt. Liksom. Jag tycker det är liksom ganska häftigt faktiskt. Man ser fler folk ute på gatorna som går runt och kollar. Även om man inte gillar konstverken eller gillar konst så blir det ändå att man pratar ganska mycket om det. De kommer ju alltid knyta Örebro till en open art-stad. Open art har fortfarande bara startat. Jag kommer nog titta på det här popcornet i Ja, du kommer.